Vad är din roll i Highmans? Jag är mest med för att jag är snygg. Men i övrigt så spelar jag trummor. Du, har du hört den här? Tungt ackord, va? Det låter som Highmans. Ja, visst är det Highmans. Vi gör en amerikabaserad rock, va? Vi sjunger ju till exempel på engelska. Det är som ett andra modersmål för mig. Durch vergehen ohne um. Ska jag ha lite kaffe? Ja, jag har inga koppar, men det går bra så här. Rob B. Aikon, demonproducent bakom Highmans. Hur är det att jobba med Highmans? Ja, det finns inte ord för det nästan. Ja, ända sedan att de började på ha ostämt så började jag hjälpa dem. Jag tyckte att det lät för illa helt enkelt. Men vi har en trummis som absolut inte kan sköta om sina trummor. Och det är bara sopor han kommer med, va? Och han ska låta prossigt. Och en basist som knappt har någon sträng på basen. De kanske får lägga in en stämningsansökan. Ja, jag tror faktiskt det. Jag brukar låna ut alla mina instrument till dem faktiskt, men det funkar i alla fall inte. De är helt hopplösa i studion. Hur länge har ni spelat tillsammans? Sen Roskilde 68. Vad har ni nu för planer framöver? Ja, vi ska ge ut en CD så småningom och sen ska vi turnera land och rike kring och spela trumhinnen av alla stackars barn. Lyckas vi riktigt bra så blir det inga efter karriären. Då spelar vi väl som pensionärer också. Men om vi lyckas stå där så det blir något efter, då ska jag väl öppna en kiosk eller en bilaffär eller något sånt där. Och springa omkring och skriva autografer när gamla tanter känner igen mig. Vad tycker du om de andra bandmedlemmarna? Jag vill helst inte gå in på det nu. Är det inte jobbigt att vara trummis i Highmans? Ni spelar ju ganska snabbt. Och det är skitdrygt. Det är nog inte många andra som skulle klara det. Men jag får ju skylla mig själv när jag skriver allt material. Har ni varit samma uppsättning från början? Jag och sångaren, vi har varit ihop hela tiden. Men sen har vi tagit in lite småglinor och flyttat. Eller när folk har lagt av. Jag har gått ner i åldrarna. Sällskap av Dampa Highman. Vilken är din roll i bandet? Jag är gitarrist.
Kan du försörja dig på musiken? Nej. Hur försörjer du dig? Vill jag inte snacka om. Vad tycker du om de andra bandmedlemmarna? Ja, jag vet inte. Jag känner dem inte så mycket. Nej, du kom ju till senaste bandet, den senaste bandmedlemmen. Vad har det betytt för dig och för bandet? Väldigt mycket för dem. För det var så att jag höll på med en egen grej och sen var det ett par killar som ville vara med i ett band så de fick jobba åt mig. Så är det. Jag gör ju alla låtar också så det är kalas. Vad vill du musikaliskt med gruppen? Ingenting. Vad vill du nå med ditt gitarrspelande i gruppen då? Jag är bäst. Lyssna här. Vänta. Jag kan inte spela idag. Du har en mycket imponerande repertoar. Lägger du upp alla dina arrangemang själv? Ja, jag är bäst. I den genren vill säga. Men jag har inte... Vi tränar inte så ofta så jag har inte spelat gitarr på ett par månader. Så. Men det är ju så Heimels liksom. Vi gör våran grej. Ja, Kempe Heimen. Du har varit med från början. Nej, faktiskt inte. Jag kom in... De hade ju någon jävla nörd på bas då innan. Så att jag var ju tvungen att ta över där. Han var ju... Han kunde inte köra liksom Hymans pryl. Så att jag var ju tvungen att ta över där. Bas är ett melodiskt instrument. Så att man är ju... Just det här med bas faktiskt, man märker att många i andra grupper börjar härma mitt sätt att spela bas. Så man är ju stilbildare faktiskt. Finns det en låt för alla i Heimens? Ja, det är ju mina låtar liksom. Om sånt folk gillar dem så är det ju bara positivt. Jag skriver för mig själv kan man säga. Det bara jag trivs, sen så får det andra, jag skiter i de andra. Ni sjunger mycket stämsång i Heimens? Nej. Turnéer? Det är ett problem alltså.
vi gillar inte varandra. Så att vi får ju ofta tacka nej till gig och sånt där bara för att vi har inre motsättningar och sånt där. Det är jobbigt. Du har ju frågat hur många gånger ska du fråga dig egentligen? Jag försöker väl få de andra att spela rätt. Så det är ganska jobbigt för jag är inte så jävla bra på trummor. Så här. Så då, och så byta trummor så här, så ska man visa hur så här ska du spela. Vad tycker du om de andra bandmedlemmarna? Mats är söt. Det är han faktiskt. Vi ska nu hälsa på Micke Hyman, sångare i Hymans. Hallå? Här är jag. Hallå? Micke Hyman, du är sångare i bandet. Ja, det stämmer. Det gör. Ja, så skriver jag naturligtvis alla låtar. Eftersom jag är den enda som är någorlunda skärpt i skallen och kan det här med datorer, du vet, kilobyte och sånt. Så är det jag som fixar allt på, ja, jag skriver låtarna i princip hela dagen. Hymans, det är väl det mest verkliga som man kan tänka sig, alltså. Förutom då, ja, en fiol till exempel, det, jag tycker, hör du vilken ton, alltså. Jag funderar på, ja, jag har försökt länge, men de andra vill liksom, jag vet inte. Vi kommer inte riktigt överens. Jag skulle gärna vilja använda det här vackra instrumentet i vår grupp. Alltså. Men... Du känner dig överkörd av de andra? Tussilago. Tussilago. Tussilull. Växer i dikeskanten där det är fuktigt om våren. Du verkar vara en väldigt känslig människa. Blir du lätt överkörd av de andra i bandet? Eller får du fram dina åsikter? Tvärtom. Tvärtom. Ja, jag menar att... Jag är ju... poet, alltså. Jag gillar att skriva dikter och en del av den kärnan, den kommer ut i våra, ja, precis som en bandtraktor som far fram över åken genom bondens nerv, va. Då det pulserar liksom, tankarna flyger och far i huvudet, så kommer alla skarpa texter fram. Jag sitter här med Andrew B. Roman, manager för Hymans. Du har Hymans i ditt stall. Mhm. Hymans. Då lär jag kolla upp det. Kan du vänta lite här? Vi ska se här. Här är Sergeant, this is Guns N' Roses, who moved to Houston with Neander. Svårt att säga. Nu har vi som sagt var helt ny personal på Hymans. I och med det här ungdomspraktik som har inträtt. Hur stor chans tror du att Hymans har att slå igenom? Jag ska vara riktigt ärlig. Nästan obefintlig. Det handlar om utseende, kunskap, tonförmåga och känslan att spela musik. Det verkar även finnas en viss osämja i bandet. Hur tacklar du det som manager? Det är ju som alltid när det kommer ihop ett gäng småkillar och vill göra någonting stort utav sig. Det förekommer i vilken fotbollsklubb som helst. Du har ingen annan grupp som du skulle kunna diskutera. Mm.